Ja, välkomna hit allihopa. Jag heter Malin Dandenell och jag ska idag prata om hur man demar Office 365 för en mindre kund, heter det här passet. Och det blev döpt så åt mig och jag funderade intresserat på här innan. Vad är det som skiljer mindre kund från större kund? Men under tiden som jag funderade på det så kom jag på en massa saker. Så jag känner att det finns nog lite vi kan diskutera just vad gäller det. Hör ni mig? Ja. Nej, han talade om för mig, den här trevliga gentlemannen här borta, att micken var till för filmen. Så jag har, den, för er så är det här bara rekvisita faktiskt. Ja. Ja, eller, tack. Tack så mycket. Ni kan ta kort när jag står i mina coola positioner. Ja, i alla fall. Och jag, det här med att dema Office 365, jag har gjort det ganska många gånger. Och egentligen så säljer inte jag så mycket 365, typ nästan inte alls. Men vad jag gör mycket är att jag är utbildare i Office 365 och träffar folk som har köpt det redan och undrar vad de har köpt. Och det är en fantastiskt bra affärsidé, har jag lärt mig på senare tid. För att det är väldigt många som skaffar miljön och så börjar de använda Outlook och sen så tittar de nervöst på SharePoint och så sparar de vidare någon annanstans ibland. Så, och då är min slutsats så här. Jag har också varit ute och demat. Vi fick ett uppdrag där vi skulle utbilda ledningsgruppen hos ett relativt stort svenskt IT-konsultföretag i Office 365 som de redan har. Och då ville ledningsgruppen bli lite inspirerad i en halvdag för så att säga, hur vi ska använda den här miljön. Och det jag insåg, och då tänkte jag, jag kör igenom, jag visar jämmer och allt möjligt. Så jag körde igenom i 2 timmar ungefär. Och sen ser jag hur de börjar se sig lite spända ut. För grejen är, det visar sig att min erfarenhet, och säkert flera inne också, det är en gigantisk miljö att dema. Och därför så kan man, att bara sätta sig hos kunden och säga kolla, du får det här och det här och det här och kolla vad bra, det kanske funkar. Men egentligen behöver man förklara för kunden varför de är i den här miljön och var vitsen, själva grundvitsen. Och det är det jag tänkte börja med. Så jag tänkte börja med, vad är liksom idén med Office 365? Och inte så att jag nu kommer förklara för er att det är en molntjänst, för då kommer ni bli galna av utmattning och tycka att jag är jättejobbig. Men lite grann mitt perspektiv. Och då kan man säga så här, vad är utmaningen egentligen för oss? Jo, det är typ den här. För om man säger till kunden, ja, men jag träffade en kund häromdagen, hon sa, ja, men grattis, du har ju fått något pris där i där Office 365, sa hon till mig. Vad är det för något egentligen? Och hon jobbar på Riksbanken. Och då tycker man så här, på IT-avdelningen på Riksbanken. Och då kan man tycka att IT-avdelningen på Riksbanken, de borde veta det, men det gör de inte. För de kan det vara vad som helst. Det kan vara Office eller Exchange eller SharePoint eller så. Så jag tycker, om vi ska prata 365 med en kund, så måste vi förklara för dem vad det är de köper och varför de köper det. Och sen kommer jag också dema. För om ni nu sitter här och börjar känna er besvikna och tänker så här, vad fasiken, hon skulle dema. Det stod till och med det, så ska jag det också. Men det här är lite så där, vänta, vi går från köp till hyr, det kostar ingenting och man får allt. Det låter lite för bra för att vara sant. Så våran roll nu, det är att vara vägvisaren in i framtiden. De som talar om så att säga hur du tar steget från dåtid till nutid, eller om man nu uttrycker det så. Och nu vet jag att flera inne har sett mina bilder som är på väg här alldeles nyligen, så ni får leva med det, för jag har nya bilder också. Så tittar vi på det här med lagring. Så utgår jag lite ifrån när jag började jobba, som var ungefär på 90-talet. Och när man sparade saker då på det företaget man jobbade på, då fanns det inte så mycket att välja på. Det fanns hårddisk som man sparade på, man ville ha på sin egen dator och nätverk och diskett. Men bara några år senare, eller 10 då, det där med några ändrar sig ju äldre man blir. Men bara några år senare så hade mejlen gjort sitt intåg. Och även om mejl egentligen inte är en verklig lagringsplats, så lagras stora delar av allt vårt jobb i Outlook eller den mejlklient vi använder. Och nu har ju världen blivit extremt spännande för de som är IT-chefer. För nu kan vi spara på alla möjliga saker. Vi kan spara på våra enheter, vi kan spara i Facebook, vi kan spara i OneDrive eller Dropbox eller vad som helst. Helt enkelt kan man säga att var vi lägger information är något helt annat idag än det var för 20 år sedan. Och då kan man fråga sig så här, varför är vissa av de här röda?
Så här går det till när jag håller kurs eller pratar. Det är så här att jag blir tyst tills det blir lite pinsamt. Sen svarar jag själv. Så ni måste inte svara på någonting. Men känner ni för att svara så svarar ni. De röda här, det är sånt som är svårt för IT-avdelningen att hålla koll på. För att man kan säga att för ungefär 10 år sedan så var jag med ett projekt på ett stort svenskt byggföretag. Och de sa så här: vi har sån koll på en IT-avdelning. Våra användare får inte göra någonting. De hade 5 megabyte mina dokument. Och 5 megabyte för 10 år sedan, det var inte så mycket då heller. Sen gick det inte att spara mer. Och sen hade de mejlen tillgänglig i 30 dagar. Sen tömdes inkorgen för alla. Så att det gällde att vara organisatoriskt korrekt liksom, och hinna med allting. För sen försvann det bort. Och då så sa de så här: kolla vad bra, vi styr alla. Och det var ju bra, för de kunde gå till ledningsgruppen och säga så här: kolla, vi har örnkoll på våran IT. Vi vet, vi har ramat in det så här fint. Men ute i organisationen, där kokade det av ilska. Folk hatade IT-avdelningen och de hittade på alla möjliga sätt att gå in i dosläge för att lyckas spara filer förbi så här, säkerhetsreglerna och allt möjligt. Och vad har nu hänt idag? Jo, det är nästan samma sak. För att IT-avdelningarna ligger lite efter idag. De är lite rädda för att släppa upp brandväggar och annat och låta folk spara utanför organisationen. Och vad har hänt med användarna? Jo, de har upptäckt att internet har en hel flora av möjligheter som inte organisationen har. Alltså finns det mängder med företag där företagets data nu har förflyttats utifrån organisationen tillför folks privata konton. De sparar i Dropbox, de bygger Facebookgrupper och har diskussioner på, och man sparar överallt. Och vad händer då när folk slutar? Jo, då följer spännande företagsdata med den här privatpersonen till det konkurrerande företaget. Och det vill man inte. Så alltså kan man säga att dagens utmaning för IT-avdelningen eller organisationer överhuvudtaget är att ha kvar datat i organisationen. Och det är inte längre någon större idé att försöka låsa in användarna. För nu är det lika bra att ge dem det de behöver på organisationens miljö. Så kommer man troligtvis kanske att åtminstone ha kvar datat när folk lämnar företaget. Och nu kör jag lite så morot eller piska situation här. Det är lite så, beroende på vem man pratar med så vill man förklara här. Så vill du vara med nu eller vill du se liksom din organisation försvinna iväg? Det är samma sak. Jag inser att jag avslutar en mening utan att säga någonting. Jag kommer tillbaka till den strax. Men så sammanfattar man det här lite grann så kan man säga att idag förväntar sig anställda i företag att kunna jobba lite mer på egna tider. Man vill kunna komma åt informationen lätt. Man vill kunna jobba hemma och komma åt informationen på företaget. Och för oss som möjligen redan är i 365 eller har en sån IT-miljö så börjar det kännas helt självklart. Men vi har faktiskt en nyanställd hos oss på vårt lilla företag som slutade på ett jättestort svenskt företag bara för att hon inte fick ta med sig datorn hem. För man fick inte jobba hemma hos dem, för de hade för hemliga data. Och hon hade småbarn och ville kunna jobba hemifrån ibland och så vidare. Så hon har bytt jobb av den enkla anledningen. Och det där får man tänka på. Till och med ute i små organisationer idag så förväntas man kunna komma åt datat var man än befinner sig. Så att tittar man då på IT-avdelningar så kan man säga att idag har IT-avdelningarna problem med att data flyter ut åt alla håll så att säga. Och det behöver då samlas ihop och plockas tillbaka. Och det förstår vi vart vi är på väg nu. Det kan man ju lösa med hjälp av 365 om man vågar. Så att säga. För det är upp till organisationen egentligen i 365 sen att avgöra hur mycket eller lite man öppnar upp. Här är det jag redan har sagt. Men jag har bara 2 såna här bilder. 2 såna här heta ord. För jag försökte på Statskontoret. Jag ligger på, det är en kund till mig. De har varit med kund till mig fast jag bara gör lite saker hos dem sedan 1990. Så det är en av mina äldsta kunder. Och då var jag 23 så det var ett litet tag sedan. Men i alla fall, där så sa jag så här: ni borde ha länk, Jörgen. Sa jag. Han bara, vad ska vi ha det till? Så jag bara, ni borde ha länk, säger jag. Och han vill inte riktigt. Och det här är intressant här också. Det här sociala som är på väg in. För att
det här måste också sättas. För här på Microsoft, det bara droppar social. Så fort man vänder sig om här så hör man så här, vi jobbar med social och det är social och social. Men ute på statskontoret, då är inte social ett existerande ord riktigt än. Men snart är det det. Och folk börjar bli social, men de vet inte att de är det. Så om vi ska använda ordet social hos våra kunder, så behöver vi liksom dechiffrera det för kunden. Vad är det egentligen vi pratar om när vi pratar om det här? Och även här har ju världen då ändrat sig lite grann. Så om man tittar tillbaka till på den tiden när jag var ung då var det social att ha fikarast. Och det hade man planerat på den tiden. Så 11.30 då gick man ut ur kontorsrummet och så hade man en kvart med organisationen och så gick man tillbaka in, för man hade 5 minuter lagstadgat per timme. Och det tog folk på den tiden. Nu för tiden, nu fikar nog folk, men inte på det här lite mer regelrätta sättet som var då. Sen dök det upp sms-eran. Och sms är ju också någonting som verkligen ändrade på världen. Och det är också det intressanta är att hur umgås vi nu? Jo, det finns massor med sätt att umgås på nu. Man har Facebook-konton och man har MMS och SMS och... Oh, vad spännande. Lite... Jag kom av mig. Det var ju riktigt fint. Men i alla fall, jag pratar lite högre så hör ni mig. Tack ATF. Gå ut och slå till dem. Nej, ja. Ja, så rent allmänt kan man säga så här att sättet vi umgås på har också ändrat sig ganska enormt. Det är också så att vi har skiktat oss lite grann. För när jag pratade Lynk, för 10 år sedan när jag pratade Outlook-kalendern, för då var det hett att vi skulle... Vad snabbt det gick. Får ni så effektiv, den här kvinnan? Ja, i alla fall, för 10 år sedan när man pratade Outlook-kalendern, då så blev... Det var duktigt. Ja. Då fanns det alltid någon... Jag brukar fråga när jag har Outlook-kurser, hur många använder Outlook-kalendern? Och för 10 år sedan var det typ 25%. Nu är det 90% skulle jag säga. Men det var alltid någon som bestämt sa så här, det är inget fel på den här. Och så höll de upp sin papperskalender och såg argsint på mig. Ja, och så är det nu, för nu håller jag Lynk-kurser. Av de grejer jag håller mest utbildning i just nu så är det Lynk. Förklara för folk vad man ska ha det till, att det inte bara är en chatt utan det är en massa annat. Man kan ha möten i Lynk och allt blir så roligt. Ja, och då ser man det här igen. Vad är det för fel på mejl? Och vad är det för fel på att prata med varandra? Säger folk, man kan väl gå in och prata med varandra. Och det kan man. Det är inget av det här som utesluter något annat. Men det som har hänt är att vi har skiktat oss i organisationerna. Det här är första gången i modern tid som vi är 3 generationer i yrkeslivet samtidigt. Och de här unga, de som är generation Y då, de är väldigt mycket på sociala nätverk. Man textar meddelande till varandra snarare än att gå förbi varandra. För det tar lite tid. Vi är helt enkelt lite tidseffektiva. Det går kanske snabbare att ställa en Lynk-fråga än att gå och fråga hur det var i helgen. Så man måste göra om man står med varandra. Å andra sidan så tror jag inte att... Jag tror inte att det kommer liksom kanske... Eller ja, man ska inte säga vad man tror för man har alltid fel. Men jag tror att det kommer se ut så här. Vi kommer umgås på olika sätt. Men likväl som organisation så behöver man adressera det här också. Så när ni träffar era kunder så vill ni sätta scenen för dem. Så här ser det faktiskt ut. Vi har ändrat oss. Och om vi då återigen kör perspektiv, vågar man välja molnet? Och det var den här jag funderade på, för att jag tänkte stora företag, de är rädda för säkerheten. Så när man pratar 365 med ett stort företag, då vill de veta, är det här säkert? Kommer våra jurister att köpa det här och så vidare? Jag kan väl inte släppa hela våran säkra miljö där. Små företag, de är inte lika rädda för det. Vad vill ett litet företag egentligen? Om man skulle bara få någon tanke. Ja. Spara pengar och vara effektiva, det vill de. Och de vill slippa strul. För i små företag finns det oftast inga IT-avdelningar. Så att då är det jag som äger företaget som måste göra det. Eller min brorsas kusin som är bra på det där med data. Alltså, ja, ni känner till det. Och det blir oftast fel och det blir lite dyrt. Och de säger, det kostar bara 10 000 och sen kostar det 100 000 för de glömde att räkna på A eller B eller C. Så att helt enkelt, vad får man med 365 när man är ett litet bolag? Man får kontroll på kostnaderna. Och det är inte dyrt. Och det är lätt att bli fler eller färre. Och det är rätt viktiga poänger skulle jag säga med ett litet bolag. Men om de då ändå känner sig tveksamma...
en kollega till mig, hennes man, han har ett företag hemma på, i sin... De har en egen exchange-server på 7 personer och den står i ett förråd och är inlåst. Och han vägrade gå till 365 för han tyckte att det verkade jättefarligt och datat var någon annanstans och halleluja. Men vad hände för 3 veckor sedan? Det brann upp förrådet och då är det inte så himla säkert. Och den där backupen som någon hade gjort var ju inte jätteny. Liksom, för det är inte alltid man gör backupen riktigt så ofta som man har intentionen att göra. Så även för ett litet företag kan det finnas fördelar med att gå i molnet då. Och tittar man för 20 år sedan, då sa folk så här, datorerna är jättefarliga, de kommer ta över världen. Titta på 1984 eller vad den heter, den här framtidsfilmen då. Och det har de visserligen gjort på sätt och vis. För vi, har ni sett den här Social Media Squad-reklamfilmen som Coca-Cola har gjort? Men gud, inte ens du som är social media-drottning. Om ni ska titta på något på YouTube så sök på Social Media Squad. Jag kommer lägga en länk i min PowerPoint-presentation. Den är så rolig. De har satt hundtrattar på folk. Så när ni vet när hundar har opererat sig. Så de inte ska, och så kommer de inte åt sina telefoner. Så det är så här avvändning för sms. Så jätterolig film faktiskt. Ja, för idag ser man ju det. Så pappor med barnvagnar eller mammor som bara lalalala, står och tittar i telefon. Ja, det är spännande hur det har blivit. Men det är en annan diskussion. För 10 år sedan när jag jobbade på något som heter Cell, om någon av er kommer ihåg det bolaget, där så sa man, vi sålde webbshoppar för 3 miljoner till intet ont anande svenska företag. Och där så sa folk bara, nej, jag skulle aldrig köpa på kreditkort på nätet. Men vad gör vi nu? Jo då, jag köpte 2 par skor på Amazon i USA för 700 spänn häromveckan. Det gick jättebra. För 5 år sedan så sa IT-avdelningen, vi kommer aldrig släppa in någon i vår IT-miljö. De ska vara slutna för all framtid. Och nu vad händer? Vi börjar öppna upp lite grann. Släppa, öppna Lynken, öppna många nu. Outlook har ju, och för 15 år sedan var det många som inte ens lät sina användare använda internet. På Procter & Gamble hade de lösenord för att komma ut på webben. Intranätet gick bra, men webben var lösenord. Det var bara att det fick man ansöka om. Och idag så är vi vana vid att använda molntjänster. Och det här vill man liksom koppla samman. Du kanske redan har Spotify eller du kanske använder Storytel eller så. Så det kanske är helt ett naturligt steg att även hyra Office eller mailserver eller vad det nu kan vara. Enkelt, kostnadsöverskådligt och så vidare. En utmaning med att stå och prata det är när man inte ser en klocka. Om jag fick önska mig till alla konferensrum så skulle det vara klockor i motsatt riktning från talaren. Så vad är de 5 vanligaste anledningarna till att man väljer molnet? Om man bara tittar statistiskt. Ja, förutsägbara kostnader, det är den främsta. Tillgängligheten skulle jag säga, för ett litet företag är det jättestort att man... Vi har ju byggt hus precis, det har varit en verklig resa får man säga. Och där har det då kommit massor med enmansföretag till oss som har mail och webb och allt möjligt. Och de vill ju komma åt allting på plats när de är någonstans. De har inga kontor, de jobbar hemifrån så att säga. Där är telefonen ofta kontoret. Och nu så vet vi säkert, för det var ju slogs ju på stora släggen, men att Office finns för iPad nu. Så det gör i alla fall stora delar av Office. Så det gör ju att vi kan säga att du kan använda din iPhone eller iPad eller dator eller vad som helst. Du kommer komma åt dina data. Min husförsäljare, hon tyckte det var så störande att hon, när hon läste mejlen i mobilen så försvann de ifrån hennes Outlook, för hon hade popmail så den liksom åkte till ett ställe och fastnade där och sen gick den inte att ladda ner på datorn. Och det är ju en så här klassisk gammal grej som jag nästan hade glömt. Liksom. Men det är ju också en fördel med 365, du blir inte av med mejlen för att du läser dem i mobilen från en annan dator. Utan man ser samma sak överallt. Att det är uppe, vi har ju haft Office 365 eller B-post nu i 5 år. Vi har haft totalt tror jag 2 timmars nertid på våra viktigare grejer så att säga. Och det är inte mycket. För vilket litet företag som helst så är det omöjligt att slå med egna lösningar. Men jag tycker att den här
är rätt viktig, för att vi har ingen IT-avdelning hos oss. Vi har några lite konsulter, och är det, behöver vi få lägga på en ny användare eller byta ett lösenord eller så, behöver inte vi ringa in IT-folk för det. Och det kanske ur ett IT-konsultsperspektiv inte är positivt, men för en kund är det ju positivt i alla fall. Så man får väl hitta andra tjänster helt enkelt. Men så vad jag inser att jag gör väldigt mycket just nu, det är att jag dechiffrerar vad Office 365s olika namn och försöker förklara för folk ungefär vad det motsvarar i gamla namn. Det vill säga, för jag var på ett annat stort företag där de just nu håller på att gå över till 365. Och de har den här miljön. De hade Notes och G för gemensamma data och en H för företag, för egna data som backuppades då. Och sen hade de Same Time som chatt. Känner ni till Same Time? Det är Notes chattklient. Det här var ju ingenting som berörde dem. Så att ofta för ett litet företag då kanske man har mail. Någon form av mailkonto som man har skapat någonstans. Man kanske har någon sån här grej. Om det inte bara är en lös hårddisk. Men det, man har väl möjligen någon server som står någonstans. Eller Dropbox. Eller någon annan sån molntjänst. Det här är ju många som inte alls har. Ingen chatt eller så. Och så kanske man har en företagswebb som också är händerna på någons brorson eller kusin eller så som någon har byggt. Och allt det här blir ju då ett paket för typ mellan 100 och 200 kronor i månaden per användare. Det är ganska mycket för pengarna om man tänker efter. Men för kunden vill man ibland förklara att det som det du har som ligger kanske någon annanstans kommer heta Outlook. Det som du är van att kalla för G, om man nu är det. Det motsvarar egentligen SharePoint, fast det är SharePoint Plus man får. För det här har jag också insett, att det är otroligt många kunder som byter till SharePoint och försöker fluffa över hela trädstrukturen som den ser ut i den gamla datormiljön in i SharePoint. Och då blir det verkligen att underutnyttja SharePoint och skapa sig lite problem också. Så det man vill visa är ju egentligen. Och det är det som kan kräva lite konceptuell tanke, att vad är egentligen en webbplats? Och vad kan du göra på webbplatsen? Istället för filserver så har man projekthantering med dokumentlagring och sökning och en massa annat. Man får som en egen Google, liksom, förlåt Bing menar jag förstås. Ja, man får som en egen sökmaskin. Och det här med Lync. Jag hade Lync-kurs i förra veckan och då är det en kvinna som, vi ska gå igenom hur man kör Lync-möten i flera timmar. Och de ska ha ett stort möte med kunder och hon ser arg ut redan från början. Hon har bestämt för att Lync är lite farligt. Så hon säger till mig så här, du, så där med Lync, är det vanligt att man kör webcasts via det? Och jag som nästan bara ser Lync, så här, men jag har aldrig sett det, sa hon. Och så, kan man göra smileys? Kan man säga att man gillar grejer på den här? Och det kan man ju delvis, men det är ändå intressant. Efter några år så blir man så invand vid de här orden så man glömmer bort liksom att allt det här är kanske inte självklart för kunden. Just det. Känner ni att ni har koll på licensversionerna? Ja, lite blandat. Nu får jag väldigt mixade svar. I den här presentationen som kommer ligga ute sen så har jag massor med sidor som handlar om vad det är för skillnad på small business och E1 och E3 och så. Jag har kopplat bort de här eftersom jag ändå ska ägna mig mest åt demo. Men jag tycker så här, det man vill göra för att inte göra fel är att ställa sin kund några frågor. Till exempel vill man ha e-mail som ofta är den springande punkten för att de väljer det här. Och då funkar massor med licenser. Men om man ställer frågor som så här, behöver ni Office, då försvinner några. Så jag har försökt göra den här lite så där intuitiv. Och ställer man frågan, behöver ni affärssystem, då försvinner någon mer. Och, ja, behöver ni BI eller Project? För vi på min allra första Office 365-försäljning, vi säljer ju som sagt inte så mycket, men på min allra första, då var det en person som startade ett nytt företag. Han ville ha Office 365, det lät ju billigt och bra, han ville ha Office. Så vi sålde honom en small business, för den kostade inte så mycket. Och så dagen efter att vi har flyttat alla hans data och gjort allting, så säger han så här, nu vill jag ha Visio också, tack. Och grejen är, Visio går bara att slå på om man har Enterprise, ingen annan. Så att
vissa frågor vill man ha ställt innan, för det gick inte på den tiden att ändra. Och vi fick till slut gick han och köpte en Visio, och det kändes ju rätt pinsamt faktiskt. För vi borde ändå ha varit de som ställde de frågorna till honom. Det är inte så många frågor. Det vill du ha Visio, vill du ha Project, jag tror att du kommer ha nytta av det här inom den närmsta framtiden. Och tyvärr vet man ju inte det. Det kanske är ett pyttelitet företag som behöver Project. Så det är inte säkert att man bara behöver Office för att man är ett litet företag. Så även här då, för att illustrera det, kan man säga att vill man ha tilläggen, vill man ha CRM, vill man ha BI, vill man ha Visio och så vidare, så är det oftast E-versionen som gäller, alltså Enterprise, även om man är det lilla företaget. Och så att låt utvärdera det när ni diskuterar saker med kunderna. Fram tills för ett halvår sedan ungefär så gick det inte heller att ändra sig. Då var det så att det man hade valt, det hade man valt. Nu finns det ju något som heter Switch Plan Wizard. Men Switch Plan Wizard, det är en produkt som fungerar lite olika beroende på hur man köper licenserna. Så ligger man på Open till exempel, då har man ändå årslicenser på det här. Och det går aldrig att switcha neråt. Så om man vill switcha licens, då går det uppåt. Men det handlar inte det här seminariet om, så jag lämnar den. Okej, vilka här har ett Yammer-konto? Wow, det är så himla många fler än det var för ett halvår sedan bara. Använder ni Yammer då? Vilka använder Yammer? Ja, okej, det var hälften av dem första. Aha. Jag jobbar på Microsoft. Vad trevligt. Ja, så här. Yammer stötte jag på första gången för 1,5 år sedan. Jag hade aldrig hört talas om Yammer överhuvudtaget. Jag förstod inte vad det var. Och Yammer är ju nu en del av Office 365 och också något som faktiskt kan driva Office 365 om man kan förklara vad det är för kunden. Och det finns två frågor man vill ställa runt Yammer, tycker jag. Det ena är så här. Hur sparar du det här flytande företagsinformationen? Det finns säkert tusen till, men hur sparar du den flytande företagsinformationen? De här samtalen som sker i organisationen eller bra fakta eller så. Min man, han jobbar på ett företag som heter Svensk Maskinprovning. Och där så besiktar han grävmaskiner hela dagarna. Och det betyder att han kör bil ut till olika ställen. Och i sina bilfärder så ringer han sina kollegor som har andra distrikt. Och så säger han så här, du, jag ska till en Volvo EV140. Hur brukar länkarmarna vara på den? Och så pratar de i 25 minuter om det, plus lite annat. Och sen för att få statistiskt underlag så ringer han en till kollega på vägen dit och frågar samma fråga. Och när han kommer fram då till den här maskinen han ska besikta, då så vet han just här och då, så att säga, vad brukar det vara fel på den. Då kan besiktningen gå snabbt, han har koll, och sen ungefär en halvdag senare så har han glömt allt det här. För han har inte så bra långtidsminne, min kära make. Och det här, fördelen med det här, det är att han har trevligt. Han umgås med sina kollegor, han har trevligt. Nackdelen är att kommer en nyanställd där, så har de ingen aning om all den här faktan som ändå de diskuterar fram hela dagarna. Den andra nackdelen är att han måste göra om det här ett halvår senare när han ska till samma maskin. För han kommer inte ihåg det då. Det vill säga, det finns ingen återvinning på det här faktat som kommer fram. Och det andra är nyanställda, hur de ska hitta information. För historiskt sett så har man liksom fått någon att satsa med en och visat utforskaren och sagt att här under kunder ligger våra kunddata och här under projekt ligger våra projektdata. Men nu börjar det spara så mycket information i organisationerna. Så nu räcker det inte längre med att navigera. Nu måste vi söka. Och det ser man på massor med ställen. Man ser det i Yammer, man ser det i SharePoint, man ser det så att säga med de här nya finfunktionerna som Codename Oslo och sånt också. Så tittar vi på hur de använder Yammer då. Så tar de kort på spännande händelser ute på sajterna. De bara, titta vilken trasig sån här. Och så lägger han upp den. Så lite skrytsajt blir det faktiskt. Och sen skriver han, titta där, den där var spännande. Och då kommer alla, de kan inte låta bli. Det här är mänskligt beteende. Alla är besserwissrar i hans organisation. Så de bara, ja men jag har sett den ännu värre. Och det brukar vara så på de här. Och då får man en levande och fin faktabas. Som går att förklara för en vanlig människa. Det är inte det stora Enterpriset så att säga som har nytta av att de franska, det är ändå så, det här är väldigt down to earth. Och
Och det här blir också en social samvaro. Man kan trycka like och man kan göra allt möjligt. Det här är ju jammer i ett nötskal egentligen. Men de var på väg. Innan jag förstod att de höll på att göra det här så var de på väg att bygga Facebookgrupper. För de tyckte så här, Facebook det är bra. Vi förstår Facebook. Vi kanske kan skapa en grupp där. En vanlig användare tänker ju inte på om det här är godkänt av organisationen eller inte. De utvärderar inte ens. De gör bara det, för det behöver de. Men skulle de nu börja på Inspekta istället, som är deras största konkurrent, då skulle det vara jättekul om grupperna låg i Jammer, förlåt Facebook, för då skulle Inspekta kunna dra nytta av allting. Så här, och det här är inte alls ovanligt. Det är jättemånga som bygger Facebookgrupper idag för yrkesmässiga behov, för att organisationen inte tillhandahåller det här. Och tittar man hos oss istället, då har ju vi helt andra saker. Vi har mer utveckla frågor eller man lär sig något, skickar ut en grej så att säga till Jammer och skriver, titta här, så har ni märkt att det är så här? Och sen kommer alla som också vill vara duktiga och svarar. Och sen blir det här sökbart så nyanställda kan hitta så att säga gammal data och tagga upp det. Alltså, vi har ju fler från Microsoft här inne. Jag, ända fram till idag så brukar jag säga så här. Man kan välja, vill man köra nyhetsflöde eller Jammer? Det går bra vilket som. Fördelen med nyhetsflödet har ju varit att det ligger ihop med resten av datat på den verkliga plats där man har sin SharePoint eller sin miljö. Det gör ju inte Jammer nu, eller hur? Kan man svara på frågan om Jammer kommer ersätta nyhetsflödet? Det kan jag svara ja på, eller? Vi avser då helt och hållet ersätta nyhetsflödet för SharePoint online med Jammer. Ja, vad bra. Tack så jättemycket. Sen tror jag att en annan produkt som också driver kunden lite framåt är Lync. För Lync går ju att öppna så att man använder Lync gentemot andra. Och man kan ju, som ni möjligen redan vet, koppla upp Lync och Skype så att det går att ha Lync-samtal med Skype-användare. Och det är många som inte vet och det gör att du behöver inte ha både Skype och Lync om du vill ha chatt så att säga med dina kunder om de har Skype, utan du kan ha en jättefin Lync-klient där du har möten och annat. Och vi försöker köra ett av var tredje möte som vi har ju organisationsmöten i våran lilla, var tredje möte försöker vi köra via Lync för att folk ska kunna vara hemma och slippa åka till jobbet, för vi har kvällsmöten med viss regelbundenhet. Och det funkar ganska bra, i synnerhet sedan 2013 när man ser lite fler. Men den stora knuten skulle jag säga för att hantera det här med vanliga människor, det är att förklara vad SharePoint är. Om ni ska förklara för någon, vad är SharePoint? Du får Office 365, du får mail, det fattar alla. Du får kalender och du får Jammer, kanske man också fattar. Men vad är vitsen med SharePoint? Ja, okej. Okay. Jag tar den själv då. Jag har ju tidigare visat en bild där jag sa att G är samma sak som SharePoint. Det är ju att undervärdera SharePoint egentligen. Problemet är att har man sett SharePoint under en lång period, det finns ju kunder som har levt med gamla SharePoint-versioner, då kan SharePoint ha varit lite skrämmande för dem. För SharePoint var inte så användarvänligt i äldre versioner. I den här versionen blir SharePoint plötsligt en mycket snällare och trevligare miljö. Så jag ska visa den strax. Men om man vill ta några plus, varför kan det vara vits med att ha SharePoint istället för en vanlig filserver? Så till exempel så är det att man kan jobba med flera i samma fil samtidigt. Och det kom ju 2010. Då har ni kanske sett det här co-authoring eller samredigering. Men i ett litet företag har man ofta tidredovisningen i Excel till exempel. Då kan jag gå in i min Excel-fil, skriva in mina tider. Det spelar ingen roll om någon annan redan har den öppen. Vi kan jobba samtidigt i filerna. Det kan vara precis lika nyttigt för små företag som för Riksbanken när de skriver sina rapporter och vill kunna jobba samtidigt precis innan publicering. Jag tycker att den absolut största vinsten är att man kan dela dokument. Att jag kan från min egen miljö skicka en e-mailinbjudan till vem som helst utanför organisationen och säga här ligger dina filer. Och det behöver jag inte då göra via något spränd eller något annat obskyrt verktyg som är gratis och så vidare. Utan jag gör det här under organisationens flagg så att säga. Och det kommer vi titta på. Oj, lite typiskt mig. Projekthantering.
En jättesnygg funktion i SharePoint är att om man skapar massa... Har ni jobbat, vilka här jobbar i SharePoint? Bara så jag förstår idén. Okej, ni känner... gillar ni SharePoint? Det är blandat. Har ni sett att, man kan, att det finns ett ställe där man kan se alla utdelade uppgifter i en lista? För när man i SharePoint, om jag skapar en fin webbplats, så här projektkonferens 2014, då kan jag dela ut uppgifter till folk. Men det är svårt att vänta sig att en glad och snäll användare ska gå till 13 olika webbsidor i SharePoint och hitta två uppgifter på ett ställe och en uppgift på ett annat ställe och så vidare. Så att ofta används inte de där uppgifterna, för man tror inte att folk kommer hitta dem och göra något åt dem. Utan istället lägger man dokument här. Men SharePoint eller Office 365 har en jättesnygg sammanfattad lista på alla uppgifter som är tilldelade mig från hela SharePoint-miljön. Och den är jättesnygg. Så den ska vi också titta på snart. Och framförallt skulle jag säga att det som ofta skapar den här effekten, det är just sökningen faktiskt. Om man visar den här snygga fast searchen för kunden, att kunna hitta dokument utan att veta var dokumenten finns. För mer och mer börjar vi få så stora dokumentytor så vi inte vet var de ligger någonstans. Men det som också kan göra lite svårt för folk att förstå vad det är man håller på och försöker förklara för dem, det är att vi är vana vid att se på Office som Word, Excel och PowerPoint och Outlook och kanske Access också. Men nu har det kommit ett helt batteri av Office-nämnda produkter. Så istället för det Office vi är vana vid så finns det nu Office 365, Office 2013, Office 365 Pro Plus, Office RT, Office Online. Det finns så mycket Office som helst. Och det här är också något som kräver sin lilla stund med kunden för att förstå skillnaden på det här. Och på förra kursen så, nu borde det vara, så frågade jag, vad är det för skillnad på de här? Inga Microsoftare får svara nu. Är det någon av er andra som vet direkt vad det är för skillnad på de här två? Jag tolkar det som att ni bara är blyga då. Men Office 2013, vad är det? Det är Word, Excel, PowerPoint, Outlook som man köper. Office 365 Pro Plus, det är Office 2013 som hyrprodukt. Så det här är samma produkt. Nästan samma i alla fall. Så den här produkten, den heter bara det när man köper den via 365, men Office 365 Pro Plus är hyrversionen av 2013. Med den skillnaden att den uppdateras varje kvartal, så att den kommer att vara lite mer modern och updated kanske än den, beroende på hur mycket man själv uppdaterar och har tillgång till uppdateringar. Men i stora drag är det samma sak som ingår i de två. 365 är ju bara namnet på att man hyr något överhuvudtaget från Microsoft egentligen. Det kan ju vara SharePoint eller Exchange eller Office. Men heter det... Ja, gärna. Absolut. Absolut. Ska vi... Det är ju en stor skillnad i hur man kan använda den. För den är kopplad till en användare kan du använda den på flera maskiner, på surfplattor och så vidare. Medan den första officen är låst. Ja, går man in lite mer på användnings... Hur jag har rätt att använda dem så som jag har på de här dolda sidorna som jag inte hade tänkt att visa nu, men det är ju helt korrekt. Den här är ju för en licens och den är för fem licenser plus fem enheter och fem mobila enheter, va, om jag inte tar helt fel just nu. Men i princip så det här är ju ett pluspaket. Man får en modernare Office, man får använda den på många ställen och det är därför man egentligen vill ha Office 365 också, för att man kan ha den på sin hemmadator och så vidare, till skillnad från den då. Men dessutom får man ju med i 365-paketet det här Office på begäran. Och den är jättemånga som inte har sett överhuvudtaget. Så vill ni visa kunden något tjusigt så kan även den vara någonting. För Office på begäran innebär att jag loggar in på min 365-miljö, klickar på en Word-ikon och så laddas nästan ett fullskaligt Word ner till datorn. Bara just här och nu. Så fort jag stänger Word så försvinner Word från datorn igen. Så utöver de här installerade versionerna som du tar upp så har jag också möjlighet att köra Word, Excel, PowerPoint och Access, inte Outlook, via miljön. Och det kan man göra då om man är på, ja, då får man lite mer än i den nästa, den som formerly known as Office Web Apps. Jag ska visa dem här strax.
Så att dels har man Office som man får installera. Sen har man nästan fullskalig Office men inte med makron som går att surfa hem stundvis. Sen har man Office Online. Vad är Office Online? Ja, Office Online hette WebApps till för 2 månader sedan. Då bytte den namn, heter Office Online istället. Det är internetversionerna kan man säga av Office-paketet. Och de kan man då köra via vilken dator som helst där man har en okej browser. Så det betyder att jag måste inte ha Office alls på den dator jag befinner mig på. Jag kan logga in i 365 och öppna dokumenten och redigera med Office Online. Men det här är ju mindre versioner än alla de innan. Sen har vi Office Apps som är en annan produkt som innebär att man i Office 2013 kan fylla på Excel genom att ladda ner lite extra grejer från internet. Ungefär som man gör till sin telefon, hämta hem lite appar. Så är jag inte nöjd med utbudet diagram som jag har i Excel, då kan jag ladda ner en Excel-app och få fler diagram till exempel från Office Store. Och sen har vi Office RT, då. Det är Office-versionen som följer med surfplattan, Surface. Den är ungefär samma som den här Office på begäran. Och så har vi Office för iPhone och iPad och Windows Phone och så vidare. Så vad vill man säga med allt det här? Jo, dels finns det ju mycket som heter det. Men för kunden ska man var som helst och i vilken situation som helst där man har internettillgång kunna komma åt allting. Mailen, dokumenten, kalendern och så vidare. Man ska vara produktiv för att använda ett Microsoft-uttryck så att säga överallt. Ja, jag tänkte egentligen, jag lämnar de här, men jag tycker, har ni sett OnRamp? Jag tror att det kommer lite nya ersättningsprodukter för den snart. Men om ni är med, vill få en kund att testa sin Office 365 Readiness, då finns det en jättebra produkt som heter OnRamp, där den ställer massa frågor. Vad har ni för bandbredd och hur bra är ert nätverk? Och massor med frågor som ska leda fram till att du är 80% ready eller du är 60% ready. Vi måste lyfta över era mejl från Notes eller vi måste det här. Så OnRamp är en slags partner-kundverktyg som man ska sitta med kunden i 40 minuter för att få fram en checklista på vad som behövs för att kunna ta sig in i molnet. Det finns också en jättesnygg service comparison som ni kanske har sett som är till för att bara se vilken version som passar bäst för vilken kund. Och i den här presentationen så på alla röda rutor så har jag lagt länkar till de här ställena. Så laddar ni ner presentationen så kan ni så att säga klicka på de här röda rutorna för att ta er till de olika platserna. Men på mina 5 första demos av Office 365 så skapade jag en trial. Jag gick in på 365.se och skapade en trial, för den har man ju 30 dagar. Och sen så satt jag och drog upp dokument och skickade mejl till 2 konton fram och tillbaka och försökte så att säga populera den här miljön. Och det, har ni gjort det? Det tar tid. Och plus att de dör efter en liten stund, så efter 30 dagar, eller egentligen då 45 kanske, eller 60, så måste man ju bygga en ny till kunden om man inte vet det hemliga tricket för att få den förlängd till 90 dagar. För det finns ett sånt. Men istället för att göra det, eller som komplement till sin egen demo, så finns det en plats som heter Microsoft Office Demos. Har ni varit där någon gång? Har alla varit där? Nej. Microsoft Office Demos är en jättebra plats där man kan få en lekplats Office 365 som är färdig. Man skapar så att säga ett Playmobil-företag eller ett Lego-företag där man får 25 användare med namn och allt. Man får en internetsida och man får SharePoint. Och man kan så att säga få fram något som man kan visa kunden utan att behöva lägga en dag i förberedelser. Och jag tänkte visa hur det ser ut, så att jag ska strax gå till den. Men om ni känner er ultraseriösa på det här med att sälja 365, så finns det faktiskt en helt fri e-bok, har ni sett den? Som heter Selling Microsoft Office 365, den är 109 sidor eller något i den stilen. Den tar upp så här hur, nu avbryter jag mig själv mitt i, men
jag satt med en kvinna här på Microsoft för ett halvår sedan och hon spände ögonen i mig och så sa hon så här, Malin, sa hon, vartenda företag idag måste tänka så här, vad är din plats i molnet? För om man inte gör det nu, då kommer man bli omkörd. Och vad är din plats i molnet, Malin, sa hon. Och jag bara... Så tänkte jag så här, vad var min plats i molnet? Ja, och sen gick jag hem och tänkte och tänkte och tänkte på det här. Och den här boken, den är faktiskt rätt intressant. Så om ni har tid över sig någon kväll eller så, så kan den vara värd att läsa. För den tar upp så här, hur kommer min organisation att klara transformeringen till molnet? Och det är inte bara kunderna som transformeras just nu. Det är även vi. Hela vårt säljperspektiv ändrar sig. Vi ska liksom inte längre sälja så att säga, ett office-paket. Nu ska vi sälja hyrtjänster och... Ja, jag träffade någon kille som hade som heltidsjobb att installera skrivare hos sina kunder. Och det, eller han gick, nej, han hade en kollega som installerade skrivaren och så gick han runt och installerade Office hos sina kunder. Och jag tänkte så här, hjälp, du har snart inget jobb. För det behövs inte längre på samma sätt som förut. Inte att gå runt hos en i taget och lägga 40 minuter på att installera en Office-klient. Den kan kunden installera själv nu på 2 minuter. Eller så gör man något skript. Det vill säga, våran värld håller också på att ändra sig. Nåväl, to demo. Så att i den här presentationen, om ni vill ha den, så finns det länkar till de här platserna. Jag ska bara få tillbaka en duplicerad skärm igen. Så om man går till den här Microsoft Office demos, då kan man, den ser ut så här, man loggar in som partner på den och då finns det något som heter Get Demo. Och klickar man på Get Demo så kan man skapa en Office 365-miljö. Eller en on-prem om man känner för det också. Så här står det skapa ny miljö. Och jag kommer inte göra det nu för jag har gjort den i förväg. Men här kan man då säga att jag vill skapa en sån här. Och sen får man då fylla i vad den ska heta och i vilket land den ska ligga och så vidare. Och sen säger det ploffi ploffi och så efter 12-24 timmar säger Microsoft nu, det var 24-48 fram till för en månad sedan, så ska man ha fått då sitt färdiga paket med en 365-miljö. Jag är väldigt pro-Microsoft, jag älskar Microsoft-produkter och har levt hela mitt liv på att ha med dem att göra på något vis. Men den här är lite känslig, så kan man säga. Så om ni ska på det viktigaste kundbesöket ni någonsin har framför er och ni känner att nu måste jag sätta allting. Så min rekommendation är så här, gör det minst 24 timmar innan, helst 48 faktiskt, den här demot. Och gör 2 eller 3. 2 skulle jag säga. För ibland får man ett litet mejl som säger så här, det gick inte riktigt som vi hade tänkt oss, säger mejlet. Prova en gång till. Och får man det då 3 timmar innan man har sitt möte så blir det lite jobbigt att väntetiden då är så lång. Och det går att gödsla här. Det spelar ingen roll, de försvinner efter 90 dagar. Så gör ni 2 så är ni säkra och då brukar det aldrig bli ett problem överhuvudtaget. Det är tips från fröken i det här fallet. Man kan också trycka personalize på den här och om man väljer personalize då kan man byta namn på de här profilerna från Microsoft-namnen. Så här Karen White och Julian Isla och så vidare och då kan man döpa dem till sina kundnamn. Om man känner för att busa lite så att kunderna kan öppna sin egen mailbox och sin egen kalender och så vidare. Sen kommer de leva i en väldigt engelsk miljö men teoretiskt sett så skapar man då på en kvart kanske en rätt så... Du har 25 användare. Ja, oh ja, det går jättebra. Den blir precis som vilken 365-miljö som helst faktiskt. Så att du kan hantera om den sen. Och om jag, då har jag nu i förväg här loggat in nu som Katie Jordan som är en av huvudpersonerna här. Och då så har jag gått till den här vanliga login.microsoftonline.com, skrivit in den här adressen. Och sen har alla de här alltid samma lösenord. Det är pass at word 1 för varenda sån här. Och det gör att man glömmer inte bort lösenorden heller. För det är lätt när man skapar egna miljöer hela tiden att man tappar bort lösenorden. Men här har nu Katie fått massa mail. Hon har en kalender med data som ligger här som inte jag behövt fylla i. Och det finns
så att säga en hel liten kontaktlista med kontakter som jag kan länka med. Så att vill man göra en lite interaktiv situation med sin kund så kan man ju ge dem, en av de här användarna, ta en egen själv och faktiskt mejla varandra eller lajka varandra lite i nyhetsflödet eller göra något. Du får en lite mer realistisk miljö. För att på många företag som jag har varit hos, där har det varit någon person som ska sälja det här. Och så har de sagt så här, här får du en tenant. Och så har man satt upp en miljö till kunden, helt tom. Och sagt så här, sätt igång och testa lite. Och sen kommer man tillbaka dit 2 veckor senare och tänker sig att nu är de redo. Men då har de ofta inte gjort något, för de har så mycket annat. Så att det har ofta inte hänt något i de här. Så det är det som är fördelen med den här, att den är redan klar. Man kan göra lite under kundbesöket för att starta upp det. För annars är det extremt mycket att lära sig för kunden. Man får Yammer som standard, apropå det som Atefe sa. Så man får möjlighet att gå in i Yammer. Men och en OneDrive då med redan utdelad information. Men som sagt, den här blir vi kan prova. Den här är ju då en rätt så amerikansk sida ändå, och det beror ju på lite. Min erfarenhet är också så här att om jag går till en kund som är 10 personer och säger, kolla, ni får ett intranät och ni får gruppwebbplatser och ni får möjlighet att söka på alla i en enterprise, då kan det bli lite övermäktigt. För här, om jag går in på sites eller webbplatser, så har vi då färdigpopulerade webbplatser för en massa olika avdelningar. Och det är otroligt snyggt. Massor med nedlagd tid och mycket jobb och så vidare. Men i min egen värld så kan det vara värt att också köra en till. Dels den här som är, hur skulle det kunna vara när det är komplett? Men också en lite mer basic, hur funkar det för basic needs? Så tittar vi på min egen istället. Det här är ju min sista chansen. Ja, det här är min egen Office 365. Jag använder min OneDrive jättemycket. Jag tycker en enkel demo-grej är faktiskt att visa det här med att dela saker med andra. Som här har jag lite filmer till Statskontoret på deras nya mallar. Och istället för att försöka mejla dem, för de tar en extremt stor plats, så har jag bara tryckt på de små gubbarna här nere. För i 365 så ser man ju här till höger om det är delat eller inte. Så där trycker jag på gubbarna. Ser att Malin Rutström på Statskontoret kan se de här filmerna. Och jag kan trycka på bjuda in andra och bjuda in någon ytterligare person om jag känner för det. Det vill säga, på ett bekvämt sätt kan jag använda det här som delningsplats. Men hur många här inne har redan demat 365? Ja. Vad brukar ni dema då? Det här brukar jag dema. Ja. Det tycker jag är jättebra. Ja. Man skickar länken för innehållet. Ja. Ja, precis. För jag brukar dema det här. Sen brukar jag dema att det går att drag and droppa filer. För det tycker jag är väldigt bra. Så att jag istället för har jag kunder som har jobbat i SharePoint innan, så kan de ha alla möjliga bilder av hur det är att få in dokument till SharePoint. Så jag kanske bara drar en fil från utforskaren in till SharePoint för att visa hur lätt det är att få upp den i molnet då. Från en gammal plats till en ny. Men när vi gick över till den här miljön, för vi lagrade på ett annat ställe fram till för ett år sedan ungefär. Och när vi började använda SharePoint så hade jag min favoritkollega. Hon blev plötsligt jättesvår att ha att göra med. För hon är en klassisk profil, det vill säga hon gillar utforskaren. Och hon sparar allting i så här ordentlig struktur efter årtal. Liksom. Hon går till 2014 och letar upp sina dokument där. Men en av de viktigaste grejerna tycker jag att visa är att det måste inte vara moln hela tiden. Nu har ju den flyttats på många ställen, men det finns en synkknapp. Och den här tycker jag också att man vill visa. För om man trycker på synk någonstans, antingen i sin H, då, alltså OneDrive, eller i sin gemensamma plats, då skapas ju en offline-version av de här filerna.
i utforskaren. Och det betyder att jag måste inte surfa in till alla mina dokument eller så att säga ha internettillgång. För det är många som tror det, att, så att säga, ah, molnet, då måste jag ha internet hela tiden. Utan jag kan lika gärna öppna utforskaren, gå till OneDrive och hämta dokumenten den här vägen istället. Och då ändrades hennes attityd ganska ordentligt faktiskt. Då tyckte hon plötsligt att det här var inte så dumt. Nu kan vi jobba här. Och ibland glömmer man, blir så exalterad av alla de här nya funktionerna så man glömmer att brygga det vana arbetssättet in till det nya. Och det tror jag man också vill göra. Men i realiteten, jag har pratat oavbrutet nu i nästan en timme. Det finns hur mycket som helst att visa. Så i realiteten tror jag att man vill nästan grunda lite vid ett möte. Så här. Det här är ungefär vad du kan åstadkomma. Och sen vill man ha ett till där man demar. För jag tror att risken, jag upplever att visa allt som går att göra så skapar jag ofta lite förvirring. För det är så stort. Man vill kanske boka ett par tillfällen med sin kund för att visa det som går att göra. Sen om jag skulle visa någonting mer, men nu ja, jag hinner ju kanske det, så är det faktiskt att skapa, diskutera vad är webbplatser överhuvudtaget. För att det jag märker är att just hela konceptet webbplatser är också något som skiljer sig enormt ifrån G-tanken eller så att säga filservertanken. Så här vill man dels kanske skapa en webbplats med kunden så de får känna på hur man, vad det är. Man vill också kanske faktiskt prova sök. Och visa att sökfunktionen verkligen är en funktion att räkna med, tänkte jag. Så att här kan jag så att säga se liksom de filmer vi har sparat. Jag kan filtrera det på författare eller säga vad det ska vara för typ av fil och så vidare. Så egentligen, det här skapar, man kan i princip så att säga använda sin SharePoint som en sökmaskin. Och det kommer göra att folk får mycket lättare att hitta sina dokument här. Du skapar en yta, vi brukar göra då, för då blir det en tom yta. Ja. Jag gör så här, jag tycker en ny webbplats och säger, så försöker jag hitta på ett begränsat var är du, Sven? Ja, tack. Och så säger jag, det här ska vara höstkonferensen. För att det jag märker också som många reagerar på, det är att ordet webbplats låter väldigt stort. Man vill inte skapa många webbplatser, för de vill man inte slösa på. Man gör dokumentbibliotek med mappar i. Och dokumentbibliotek med mappar i har lite begränsningar i SharePoint. Så lägger man för mycket på ett ställe blir det ju problem. Så jag försöker säga att tänk webbplats. För webbplatserna innehåller ju allt. Sen brukar jag gå igenom hela den här kom igång. Så att säga, dela ut den till de som ska komma åt den, lägga på uppgiftslistorna, kanske fylla på med fler dokumentlagringsplatser. Har ni sett det här någon gång förut? Det har hälften här inne. Det här, jag skulle i och för sig gärna vilja visa det, men det här kommer ta tyvärr mer än 2 minuter. Men det sista här, för... Ja, men då tar jag med en 2 minuter och vill ni gå så går ni och så ser jag snälligt under tiden. Så nu har jag tryckt på ny webbplats, tack. Jag har döpt till något som heter höstkonferensen. Det första man vill göra, den här är till för att man ska komma igång. Så jag säger att det här är de som redan nu kommer åt den. Jag vill också dela ut den till min stackars man som får allting. Så jag trycker på dela. Och från och med nu kan han då komma åt den här webbplatsen trots att han jobbar på ett helt annat företag än LearningPoint då. Eftersom jag som företagsadministration har sagt att det är okej hos oss. För det går ju naturligtvis att stänga av. Sen den här, nästa ruta här, den är till för att plocka på lite extra grejer på den här webbplatsen. För webbplatsen är som en liten verktygslåda. Jag får ett dokumentbibliotek, jag får en liten OneNote-bok. Och tror jag att jag vill ha kalender och uppgiftslistor här också, då kan jag lägga till det med knapp nummer 2. Så det, jag bygger helt enkelt ut min webbplats med det. Så snart kommer det dyka upp något här uppe där jag kan lägga in uppgifter för det här konferensprojektet. Sen det här, lägg till listor, bibliotek och andra program. Det är om jag tror att jag behöver ytterligare mer saker. Flera bibliotek att lägga dokument i eller en extra kalender eller någonting annat som jag tycker att jag vill ha här i min lilla hink.
Sen finns det något som heter vilket är din stil, och den ändrar bara färgsättning på den här. Så det är lite som teman. Så känner jag för att ha något helt annat än blått, så kan jag så att säga slå på en helt annan färgsättning än den första. Och har ni ont om tid, då tar den här någon minut eller två att appliceras på. Så den brukar tycka så här att det tar lite tid. Man kan dra foton hit och får man vattenstämpel över hela sidan. Det är jättekul, men inte så mycket man kanske använder i verkligheten. Men jag behåller den där utan att vi ens har sett förhandsgranskningen. Det vart ju jättesnyggt. Ja, så, nu har jag fått en orange. Så jag har tagit steg 1, 2, 3, 4. Sen står det så här, din webbplats, ditt varumärke. Och idén här är att jag ska kunna byta den här loggan. Men nu har jag i förväg gjort om vår standardmall så att vi får Learning Point-ploppen här. Men som en vanlig kund så kommer man ha ett litet S där. Det vill säga, vill man ha något annat snyggt än det lilla S-et, då kan man lägga in loggan. Så helt enkelt jobbar man sig från vänster till höger och skapar då den perfekta platsen. Och sen kommer vi till det sista som kallas för en grupppostlåda. Vet ni vad det är för något? Grupppostlådor är något jättefint, underkänt. Något som många inte har en aning om vad det är. För grupppostlådor är en slags härlig mix av lagring och mail. För på de allra flesta företag så har folk dubbla lagringsplatser. I utforskaren har man massa mappar där man så att säga har kunder och sen har man kunddata och så hoppas man att folk ska spara saker dit. Men i verkligheten så har varenda användare en egen mappstruktur i Outlook där de också har kunder och där de ploppar in alla mejl. För folk tycker att det är lite jobbigt att spara bifogade filer till den här riktiga platsen. Alltså så bygger de en liten semistruktur i Outlook där deras dokument ligger. Och när de sen slutar eller byter jobb eller så, då kommer företaget bara ha hälften av informationen på den verkliga platsen, för det andra har legat i borttagna Outlook-postlådor. Men nu, när man bygger en webbplats-postlåda, då skapar man egentligen en liten hink där man kan lägga både dokument och mail som tillhör den här webbplatsen. Och vad betyder då det? Sa jag ja? Det gjorde jag, va? Jag vet inte riktigt var jag är någonstans just nu. Jag tar och backar ett steg. Oj, det där var spännande. Jag skulle inte ha backat. Höstkonferensen. Den här kan ta några minuter att få fram, men i princip vad jag har byggt nu, det är att jag i Outlook kan se den här postlådan så att jag direkt i Outlook kan dra alla viktiga mejl till den postlådan. Och då kommer den dyka upp här i SharePoint hos de som tittar i den. Jag får också en e-postadress helt automatiskt. Och det betyder att i ett projekt så kan jag mejla alla projektmedlemmar och så cc'ar jag den här e-postadressen. Och då när man svarar och vidarebefordrar och så kommer den här postlådan hela tiden att populeras med de här mejlen. Och det betyder att jag på ett väldigt enkelt sätt som projektmedlem eller användare kan se till att mina mejl faktiskt finns där de ska ligga, det vill säga här på den här webbplatsen. För annars... Ja, precis. För det är det som, då blir det ju himla fint. Så att när man är i den här grupppostlådan, den ligger här nu. Jag vet inte om den är riktigt klar än, för den tar en liten stund på sig. Men då kommer den sen att dyka upp. Jag kan ansluta den till Outlook och då kommer den att... Jag har ingen aning om vad som ligger här. Då kommer den att dyka upp här nere som en postlåda. Ungefär som när man har resurspostlådor. Och då kan jag dra och släppa mejl dit och så kommer de automatiskt att synas för alla som är så att säga på SharePoint-sajten. Och det här har varit ett problem faktiskt i många år för många företag, att man har svårt att få mejlen att ligga på samma ställe som dokumenten. Så att lite beroende på... Ja. Precis, och då kan man komma åt det, som du säger, både från Outlook men även från SharePoint beroende på vad som är ens favoritområde. Ja, men nu har ni stått ut med mig lite över tiden, så att, har vi några frågor så här på en gång? Då tackar jag så jättemycket för att ni var med. Så tack.